Som ni såg när vi tittade på vad de, vad de eh, mogna gör gemensamt så sa vi inte att ett kriterium för att vara mogen är att ha en integrationsplattform. Nej. Men eh, för alla de här bolagen vi har intervjuat de har en, en mix av olika integrationslösningar eller datahanteringslösningar. Eh, vissa jobbar med masterdata management, vissa gör inte det på samma eh, tydliga sätt. De flesta har en eller, eller alla vi intervjuat har en eller flera integrationsplattformar men också hårda integrationer i olika grad. Någon använder en integrationsplattform för kanske 5 av sina flöden, någon annan för 95 Så Det har varit stor skillnad i hur man man arbetar. Och för att uppnå effekter, och en stor del av effekterna så är det inte ett krav att ha en integrationsplattform. Men vi såg att de som har uppnått bäst effekter framförallt när det gäller externt affärsvärde där fanns det en gemensam nämnare i att man hade en integrationsplattform. och Därför valde vi att titta på effekterna av att ha en integrationsplattform. Det första vi hittar här, eller inte det första men en, det kanske tydligaste vi hittar här, är att det finns en tydlig och stark korrelation mellan hur stor del av sina data och integrationskostnader som man investerar i plattformar och ett bolags lönsamhetstillväxt. Och För er som är lite intresserade av matematik eller statistik rättare sagt så är den här korrelationen 0,77. Det är alltså en oerhört stark korrelation som inte går att snacka bort. Investerar man mer i plattformar så har man en starkare lönsamhetstillväxt. Punkt. Sen fanns det en massa andra fördelar också med att ha en integrationsplattform. Och här har vi då frågat de som idag har en eller flera integrationsplattformar. Jämför det ni inte har integrationsplattformen med det ni har integrationsplattformen. Jämför med föreläget jämfört med nuläget. Och då kan vi se att, att 83 upplever en ökad säkerhet både i form av driftsäkerhet på integrationerna men också i form av att man har fått bättre koll på sina informationsflöden. så Man har fått en generellt bättre informationssäkerhet. Man har också fått en mycket kortare tid för felavhjälpning. När någonting blir fel, när någonting stannar, så går det väldigt mycket fortare. 86 procent av verksamheterna har kortat sin order-to-cash. Det här är ju något av en våtdröm för alla CFOer. Det här handlar om kapitalbindning. Det går alltså fortare att få betalt från order till betald faktura. I två av fallen så har man mer än halverat sin tid order-to-cash. Då börjar det göra riktigt ordentlig impact på CFO-nivå. Eh, 60 upplever en ökad kundnöjdhet vilket sannolikt har att göra med att man är bättre på att dela ut data. Man är bättre, det är lättare att integrera sig med dem för att man jobbar med lösa kopplingar eller öppna API på ett annat sätt än, än hårda eh, integrationer. Eh, och 50 har upplevt en ökad användning av extern data i den egna organisationen. 100 samtliga har upplevt att de har sänkt sina kostnader för integration. Och med det menar, jag inte, eller menar vi inte att man investerar mindre. Det kan faktiskt vara så att integrationsbudgeten har gått upp under den här perioden. Men om man tittar på kostnaden per nytt flöde eller kostnaden, eh, för, eh, årskostnaden för ett flöde under livscykeln, alltså livscykelkostnaden. Den har sjunkit, och den har sjunkit ganska mycket. Jag Kommer att, vi kommer att presentera en siffra så småningom, men inte idag, inte än. Jag förstår att ni är nyfikna på den. Där vi hade önskat att vi hade sett mer så är det att bara 29 procent säger att man i någon mån, i någon grad har skapat nya intäktsströmmar, nya affärsmodeller eller annat. Alltså det är mer framåtlutande. Och vi ska helt ärligt säga att vi var ganska besvikna efter våran intervjurunda mm. över att vi inte såg mer här. För Av de här 29 procenten så är det inte så att man har transformerat hela sin verksamhet utan man har gjort någon liten grej. Ja, men det, det, det stämmer ju. Det är en vår dröm för en analytiker när det snurrar upp en korrelation på 0,77. Det gillar vi analytiker när det kommer, då, då känner vi att vi har en bra dag. Men, men om det var solskenet så var väl det här regnet just, att vi, vi inte ser det, det externa fokuset lika starkt som det, det, det interna. Och här finns det en outnyttjad potential. Ja, det gör det. Jag tycker vi tänder upp en bild som vi redan har tittat på. Det här var ju kunderna som vi hade intervjuat och storleken på cirklarna var ju hur deras egen upplevt antal flöden de hade i organisationen. Och så var det intern effekt och så var det extern effekt. Då kunde man ju tro att de här kunderna lite var home safe för det var färdigt på något sätt. Men, men beaktar vi det vi har diskuterat de här två sista minuterna så ser vi, tycker vi, då, ett alldeles för litet fokus på det externa. Nästa steg är nu att börja fokusera mer mot externa, att ha ett utbyte med sina stakeholders som är utanför organisationen. och Då vill vi symbolisera det med den här sträckade ytan som är här. Det finns mer att hämta att fokusera på det här. Och om vi då skulle på något sätt avrunda lite grann, eller börja avrundningen, så vill vi peka på fyra stycken möjligheter. 78 av de tillfrågade eh, håller med om att de har fått ökad insikt om att de har data som de inte visste om att de hade eh, när de har liksom påbörjat den här resan med data och integrationsstrategi. Eh, och eh, därmed så har man alltså lättare att kapitalisera på data. Om man då hoppar åt höger så kan vi då se att 56 bekräftar att de kan utnyttja den här nyvunna datan med mer modern teknik, alltså automatisering 2.0 om man får säga så. Att helt enkelt börja fundera på machine learning och kanske då senare AI-stödd automatisering. Och sedan då, om vi går tillbaka ner i det nedre vänster hörnet, så får vi med oss ungefär fyra av tio när vi frågar dem på att de har en förmåga att innovera mer när de har samlat datat. Men det som är intressant här lite och titta på den resan jag gjorde här på bilden. Nästan åtta av tio håller med om att de har hittat ny data. Sen tappar vi eh, två personer av tio när de säger att de är redo att ha nästa steg av automatisering. För att eh, nästan ha förlorat sex av tio, eh, vid, när man pratar med dem att de är innovationsbenägna. Och då menar vi på att har man den här insikten då har man möjlighet att röra sig den här vägen. och Det är en möjlighet för de som är här uppe att slå in på den här vägen. Det som är lite skönt och en liten rolig knorr, eller skön knorr på det hela, är att Åtta av tio tillbaka när vi avslutar diskussionen. Att det är en möjlighet, om man lyckas där, så har man lättare att koppla in i befintliga ekosystem eller nya ekosystem och skapa nya affärsvärden. Så Det tyckte vi väl kändes rätt så betryggande och lugnt. Ja, so far so good. Men, men det finns ju, vi ska klart för oss då att de här siffrorna är ju inte att man redan har lyckats, att man redan äh. gör det här, utan det här är förmågan att inse att vi kan. Inte att man har lyckats. För det röda fältet som vi såg på den förra grafen, det sträckade fältet, som du sa. vi har bråkat lite om det var rött eller rosa eller vilken färg det egentligen var på det där. det, var det sträckade Don't fältet. mention the war. <laughs> Men i det fältet så är det en av verksamheterna vi har intervjuat som är att toucha lite i kanten. Bättre än så är det inte. Och här finns det en jättepotential. Och när vi tittar på intern och externa effektivitet. Den interna effektiviteten är där verksamheten vi intervjuar har Not längst. Det är där man har fokuserat mest, vilket är logiskt också. Den externa effekten, där har vi kommit väldigt kort. Och sen vill jag börja säga sen På tal om AI-Ready, det skrivs ju spaltmilvända varenda dag, känns det som, om AI och hur viktigt AI och the future of this and that med AI. Alla som läser branschpress, eller för den delen dagstidning också har ju blivit matad med det här under lång tid. Vi ska ha klart för oss att svenska verksamheter har kommit väldigt kort när det gäller tillämpad AI. AI, eller det kanske inte är AI utan snarare machine learning eller, eller uh, algoritmer som är embedded, inbyggda i system. Ja, men det finns där ute. Det ser vi ganska mycket av redan. Men att använda AI eller ML i den egna verksamheten där har vi kommit väldigt kort än så länge. Det skrivs väldigt mycket men det är faktiskt bara 11 procent, drygt var tionde verksamhet som överhuvudtaget investerar någonting i AI själva. Alltså att, och då är vi i en utforskarfas. Men varför har vi inte kommit längre med det här? Då? För vi vet ju, Nu har jag pratat ner AI i en halv minut, men vi vet ju att AI är enormt. Det kommer förändra allt. Det kommer förändra våra privatliv, det kommer förändra våra företag och det kommer förändra vårt samhälle. Det vet vi om. Inte än, men det vi vet att det kommer att hända. Varför har jag pratat så länge om det här? Jo, därför att grunden för att kunna tillämpa algoritmer, machine learning, artificiell intelligens eller vad vi nu vill, är data. Det är data och jag transformation, informationsflödena som är ju det centrala för att kunna dra nytta av de här teknikerna. Ska vi börja sammanfatta? Ja, och jag vill bara göra en spin på det här. För att, I någon av sliden här så pratade ju vi om att några av respondenterna som intervjuar redan började prata om bolagsvärde. Mm. Men när den här marknaden blir mogen runt det här du precis pratade om då, då kommer man sätta fokus på det här när man värderar bolag. Det är jag helt övertygad om. Och det görs ju... Mm. Det görs ju redan delvis idag om vi tittar på mer datadrivna verksamheter. Vi har ju, vi har ju till exempel det här exemplet med ett av världens eh, kanske mest inflytelserika bolag på finansmarknaden just nu. är ett bolag ni sannolikt inte ens har hört talas om. Du vet vad de heter? <laughs> jag har också glömt det. Ja. De jobbar med värdering av bolag utifrån algoritmer bara och de förvaltar flera, hundra, flera tusen miljarder, tror jag det var, flera hundra miljarder dollar. Det här exemplet drog du för några veckor sedan på en annan konferens. Vad Blackstone, jag är nu, det här är helt oförberett. Blackstone. Jag Eh, och deras algoritmer utvärderar investeringsmöjligheter och styr investeringar globalt. Vi, vi pratar enorma värden. Eh, just nu så råkar det vara så att vindkraft passar algoritmerna bra. Norden har passat algoritmerna bra. Så just nu styrs det investeringar från hela världen i nordisk vindkraft därför att deras algoritmer har räknat ut att det är bra investeringar. Den typen av värderingar kommer vi att se mer av. Den typen av användande av algoritmer. Och igen, tillbaka till vilken data du har, hur du klarar av att kapitalisera på din data vilken data du kan hämta in, hur du kan kapitalisera på extern data kommer att ha en allt viktigare roll i en bolagsvärdering eller i förmågan att upprätthålla sin konkurrenskraft. Vi hade först tänkt att vi skulle summera och så bara dra igenom alltihopa vi redan har sagt en gång till. Men så insåg vi <laughs> att det, vi vill mycket hellre dela med oss av best practice. För det vi har hittat när vi har eh, arbetat med det här är, att, är ju de här gemensamma nämnarna hos de mogna. Och utifrån det så har vi tagit fram en best practice. Och Den här är ju som sagt dataunderstödd. Nummer ett. Ha en strategisk grund för det ni gör. Inte bara en datainformationsstrategi, utan också en eh, integrationsstrategi. De som presterar bäst har både och. Det innebär att ni behöver etablera en informationsarkitektur. –och att Det är inget man gör en gång och sen så finns den där för alltid. Utan det är ett kontinuerligt arbete att titta på vilka informationsflöden har vi? Hur använder vi datan? Hur skapar datan värde på flera ställen i vår verksamhet? Så ett kontinuerligt arbete men som är grundat i en informationsarkitektur och som är grundat strategiskt. Och sen var vi inne på det här som vi inte trodde skulle bli så här tydligt eh, som det faktiskt har blivit. Eh, att... Separera ut datan är väldigt viktigt. Separera ut ett eget datalager och bygg det som jag lite, ja, populärt eller populistiskt kallar för datacentrisk arkitektur. Det öppnar för mycket... Det gör de stora, möjligheterna, de stora affärseffekterna mycket mer lättillgängliga när man har separerat ut datan på det sättet. Fokus på affärsprocesser. Kultur och roll i organisationen. Om man nu är beslutsfattare, se till att rätt personer får mandat. Se till att hela organisationen förstår värdet av data och möjligheterna med data. Och slutligen, integrationsplattformen är inte central för att uppnå effekter. Men du kommer uppnå effekterna till lägre kostnad och med högre kontroll. Det finns klara, tydliga fördelar med att använda en integrationsplattform när man gör det här. Även om det inte är ett krav i sig att vara mogen. Så, så ser vår best practice ut. Vi kommer att utveckla den så småningom. Det släpps en rapport om ett par veckor ja. mm. eh, som Icore kommer släppa till er. Men det, den kommer vara helt otvättad från oss. Och med det, ja, Då tänker jag att vi börjar lite som vi slutar. Eller tvärtom, slutar som vi börjar? Ja, så kan man ju också uttrycka det. Jag är helt i chock efter den där Blackstone-passningen han gjorde Men jag kommer i alla fall ihåg hur vi startade det här för en halvtimme sen. Då började jag med att säga att två av tio, när vi frågar dem, håller med om att de har insikt och de har förmåga att använda datat vertikalt ner i sin organisation. Men när vi lägger på frågan om att klara av att materialisera data tvärfunktionellt så tappar vi hälften. Så bara en av tio anser att man har en förmåga i organisationen att göra det. Med den här halvtimmen hoppas vi lite vi har förklarat varför det är så men också kanske gett lite energi och, och, och lite kraft att orka utforska de fantastiska möjligheterna som ligger och väntar på oss där. Tusen tack för oss. Och med det så lämnar vi tillbaka till dig, Magnus. <här> Nej, inte riktigt <här> än. <här> <här> nu ska <här> vi ta och prata lite. Kommer det med det komma undan nu kommer nu. det mer Blackstone här. <här>, <här>, <här> Precis. Det är ju så här, nu har jag suttit och lyssnat på er här. och jag tänker att vi ska börja med att koppla till själva temat för idag. Tvärnit eller it-racer. Och ni har ju faktiskt grävt i det här. Ni har ju lite data också på vad är det är som gör att man lyckas få en position där det faktiskt går snabbare. Men varför har inte fler kommit längre? Det, det finns eh, massa skäl till det. Vi, man kan ju börja med att prata om, om kultur generellt för det här är ju i någon mån ett, ett förändringsarbete. Och Vi må ju tro i Sverige att, att förutom att vi har världens bästa samhälle, skola, sjukvård och allt annat som vi gärna eh, lyfter fram så tror vi också att vi är väldigt förändringsbenägna. Och det är vi inte. Kanske mer än i vissa andra länder men generellt är människor inte förändringsbenägna. Utan Förändring kommer när man tvingas till det. Nu är vi på väg in i en ganska tuff eh, lågkonjunktur och en ganska otypisk lågkonjunktur där kapital kommer bli väldigt dyrt. Mm. Och då kommer man tvingas att agera mer. Det är väl en förklaring, vi har inte tvingats att, att göra mer än. Mm. Eh, sen igen tillbaka till best practice, har man gjort det här? Nej, det har de flesta verksamheter inte gjort. De flesta verksamheter har inte en strategi och de jobbar inte systematiskt eller strukturerat med det här. Och då kommer man inte särskilt långt heller. Jag, jag, sitter, jag har stått här och funderat på vad, vad våra respondenter hade svarat om de hade stått här tillsammans med oss. Och, och, och din fråga är genialisk, och jag tror vi ska liksom acceptera den och lyfta upp frågan. Vi har inte kommit längre än så här. Det är nu kanske inte det viktiga att förstå varför vi inte har kommit men acceptera att vi inte har kommit så här långt, så vi får upp energin i den här frågan. Många av oss som sitter och lyssnar här och har varit med om det här i 10-15 år. Men vi måste gå tillbaka till att acceptera att vi har inte kommit längre än så här. Det låter som att det är en del fokus på interna affärsnyttor också. Ja, men det, det, och det är helt logiskt. Man, man har kommit längre när det gäller den interna affärsnyttan. Och det säger vi inte på något sätt är fel. Det är ofta den lägst hängande frukten. Att, att börja med att titta på de processer man själv äger och har kontroll på och automatisera men det är inte där de största effekterna finns. Där finns den lägst hängande frukten. Men de största effekterna de är den borta i det röda, eller rosa eller sträckade i alla fall, fältet. Ja. Där finns ju de stora nyttorna. Men, men man har fokuserat primärt på det interna eh, hittills. Det här går det. Ju, vi har ju lyssnat på en panel här som har sagt att det är ju kundnyttan och den externa affärsnyttan mm. som är det viktigaste. Ja. Varför jobbar man inte så? Äh, jag tror att det är lättare att kontrollera om man styr lättare. Jag tror att det springer lite ur din första fråga. Vi har inte hunnit längre än så här. Och det som panelen så bra pratar om, de, de lyfter ju möjligheterna som ligger där. Och Egentligen för alla respondenterna vi pratade med så finns de möjligheterna kvar. Ja skulle vilja svara med en retorisk motfråga. Om du vore integrations och informationsansvarig på ett bolag och så går du upp till vdn, ett mindre moget bolag där ledningsgruppen inte förstår värdet av data och integrationsarbete. Så går du upp till vdn och så säger du så här. Jag kommer på ett sätt att effektivisera vår supply chain genom att automatisera. Får jag, får jag göra det? Då kommer du sannolikt få ett ja. Om du går upp till vdn och säger jag kommer på en helt ny affärsmodell som gör att vi kan sluta med det vi sysslar med på bolaget idag för vi kommer tjäna mer pengar på det här. Då kommer du sannolikt inte få det för det mandatet har du inte i organisationen. Den trovärdigheten har du inte. Utan då kommer de säga, du, går tillbaka och skriv dina, gulligt men gå tillbaka och skriv dina integrationer igen. Och Därför så har vi inte kommit längre där heller för det kräver en mognad genom hela, ursäkta kanske en billig poäng men, men vi har inte den här mognadsgraden genom hela verksamheten. Du bekräftar ju det som panelen också sa. Att de som kan pratar inte riktigt samma språk som de som bestämmer. Och det, det är ju ett generellt problem inom it som vi har. Att inom it har vi ju i jag vill säga, alla tider vi har haft ett kunskapsövertag och vi har haft väldigt raka värdekedjor, låsta värdekedjor med en tillverkare um, en distributör, en it-leverantör, en it-avdelning och sen till slut verksamheten där vi skapar nytta. Och tekniken har varit inlåst i de här värdekedjorna. Och så har vi också haft kunskapsövertag från it-sidan. Det har tillåtit oss att jobba med våra egna ramverk. Vi har kört it, och kobit och annat och hittat på egna ord för saker som det redan finns ord för. Och Vi har rent av använt våra ramverk och våra ord som också ett sätt att stänga ut dem som inte är inom it för att vi ska få ha lite fri verkstad inom it. Nu är jag ganska hård, men, men så här har det sett ut. Och Sen säger vi de förstår inte varför det här är viktigt. Nej, men tacka mm, för att de inte gör det. När vi kommer upp och förklarar att vi ska upp på it till majority level C eller så eller compliance mot det här. Eller, det är klart de inte förstår, för vi pratar ju inte affärsspråket. Och Det här håller ju på att förändras. När it nu flyttar in mer och mer i verksamheterna. Nu har det en helt ny föreläsning. Mm. <laughs> Men det är bara att fortsätta. En liten en, stund till. Ja, en har liten vi till. Stund till. När it flyttar in mer och mer i verksamheten, konsumtionen av it sker i allt högre grad i kärnverksamheten, inte genom it-avdelningen. Eh, det har vi också data på, det har vi sett under lång tid. De konsumerar data på ett annat, eller, eh, it på ett annat sätt. Eh, och de kommer inte de, den nya generationen som kommer ut i verksamheterna, de har vi inte samma kunskapsövertag på. Jag säger vi som är gamla i, i branschen. och Det är också så att värdekedjorna som har gynnat oss väldigt väl, de är redan sönderslagna. För idag så kan den som sitter i verksamheten köpa tekniken direkt genom molnet till exempel. Du kan vara 13 år och komma åt de bästa algoritmerna hos Google eller Azure bara du har ett kreditkort. Så att vårat övertag och, och den möjligheten att prata vårt egna språk och bara tycka att de är dumma för att de inte fattar oss. Det här har varit ett superlångt svar. Den slås undan. Mm. Nu måste vi lära oss att prata verksamhetens språk. För IT är en affärsfråga. För it blir centralt i allt, men samtidigt ingenting i sig självt. vill du komma in också. Jag kan bekräfta det som Freddy säger. ur den här undersökningen, För att vi ser att den här linjen, sneda linjen, rollen i organisationen... Ju högre upp man var på den, ju starkare roll man hade... Vad vi märkte när vi pratade med de människorna där... De började allting med att prata affärsnytta. Mm. De var mycket närmare sin verksamhet och var mycket mer uppkopplade hur en verksamhet fungerade och vilka krav som ställdes i den. Så det fanns en viss korrelation där. Och I några fall även organisatoriskt ja. så var det ju så att man hade tvärfunktionella team där it satt tillsammans ute i verksamheten så att it var tvungen att motivera allt man gjorde med affärsnytta och förstå affären. Men affären också var också tvungen att förstå IT, eller data och informationsflödena för att man tvingar ihop dem. Och det är det vi ser på en större nivå, att IT håller på att flyttar ut i verksamheten. Det låter som en hård men nödvändig skola. <laughs> Precis så. Vi ska ta avrunda. Nu ska ni få en liten utmaning för nu ska ni få ge ett råd till ledningsgrupper som sitter och lyssnar och har på detta. Men ni ska få ge ett kort svar. Nej, <laughs> då. Pass. <laughs> <laughs> vad, kan ni, vad kan ni skicka med utifrån den här undersökningen som ni har gjort? Vad finns det för lärdomar i det? Som man faktiskt, jag tycker ni har sagt mycket som är, är väldigt bra redan, men bara som en liten avslutning här. Jag börjar, för jag kan hålla det jättekort. Tillbaka till best practice. Börja med att grunda en strategi. Sluta se det här som en ren kostnad. Börja grunda en strategi. Vad är det för affärsnytta vi ska skapa? Hur ska vi skapa den och investera i det? Eh, tillbaka till din allra första fråga du hade till oss. Eh, var att, att acceptera där vi faktiskt är. Vi är inte så långt som vi tror. Kan ledningen hjälpa till att bygga en en awareness en medvetenhet runt det och sedan skydda de personerna som förstår det här och vill driva upp processtänket i organisationen så vi undviker mejlspöken och manuella procedurer som bypassar processerna, då börjar organisationen skapa och nyttja data, eh, eh, liksom, och, och då är man på god väg. Mycket bra. Tusen tack. Vi ser fram emot att läsa den här rapporten som kommer om ett par veckor, visar jag. Och tack. Håll eh, utkik på Icores webbplats eh, så kommer det att eh, komma upp där. Eller så får ni det per mejl om ni har anmält er till Icore.